detta. Ja, jag kommer ihåg första gången jag såg henne. Jag grät. Egentligen skulle jag inte tacka henne. För hon har studerat det här numret ur min repertoar. Men det bjuder jag på, för jag har lärt en sak här i livet. Och det är att... There's no business like show business. Like no business I know. Everything about it is appealing. Everything the traffic will allow. Andra verset kommer nu. There's no people like show people. They smile when they're low. Yesterday they told you.